Där ligger en 57-årig man i sängen. Han är väldigt sjuk och jag tror att han snart kommer dö. Så vitt jag vet är jag den enda som besöker honom på sjukhuset. En sen kväll för 20 år sedan befinner han sig på biografen Grand i Stockholm. Vad som händer där har han burit som en hemlighet. Tills nu. Statsminister Olof Palme är död. Fredagen den 28 februari 1986 mördas Olof Palme på svensk. Det här är kulan som dödade Olof Palme. Det visar sig att polisledningen begår en rad allvarliga misstag redan det första dygnet. Attentat utav en professionell mördare. Turkiska tidningar publicerar idag bilder på tre efterlysta kurder som pekar i riktning mot en professionell. Det är bevis på att terrorgruppen RAF, Röda armén. Alltså, terrorgrupp ligger bakom mordet på statsminister Olof Palme. Kort efter mordet på Palme förekom en rad konspirationsteorier. De flesta ledde ingen vart. Och först 1988 blev någon åtalad för mordet. Under hösten 1988 börjar polisen spana på denne småtjuv, knarkare och våldsman från Sollentuna utanför Stockholm. Han grips och strax därefter får Lisbeth Palme se den här inspelningen. Hon identifierar omedelbart Christer Pettersson som den som mördat hennes man. Vittnen pekar också ut honom som den så kallade grandmannen som sätts utanför biografen Grand. Mötet mellan Lisbeth Palme och Christer Pettersson blir den spänningsladdade höjdpunkten under rättegången vid Stockholms tingsrätt. Lisbeth Palme är tvärsäker. Christer Pettersson protesterar och förs ut. Svagheten i bevisningen är att motiv saknas och att inget mordvapen har hittats. Styrkan är Lisbeth Palmes vittnesmål. Men omständigheterna vid videokonfrontationen ifrågasätts. Christer Pettersson sattes idag överraskande på fri fot efter ett enigt beslut i Svea hovrätt. Nu är du frikänd, men är du oskyldig till mordet på Olof Palme? Jag är oskyldig till mordet på Olof Palme. Mordet lämnar efter sig en värld i chock. Utredningen är historiens näst största. Bara Kennedy-mordet är större. 20 år har gått och ännu finns inget tillfredsställande svar på vem som sköt Olof Palme. Eller varför. Jag har haft en tanke på att göra en film om Palmemordet. De senaste åren har jag intresserat mig för kriminella miljöer. För 5 år sedan var jag mitt uppe i en film om långtidsdömda svenska brottslingar. En av de livstidsdömdas juridiska ombud ville träffa mig, så jag åkte och träffade honom. Och han, samma veva då, så ringer Christer Pettersson, men det vet jag inte att det är han just då, men han ringer. Nu ringer din telefon. Stäng av den. Ja, Roland. Ja, det är jag. Och sen pratar de ett tag och han, personen på andra luren gråter. Alltså är förtvivlad och mår jävligt dåligt. Och så säger han till slut, ja men jag har någon här som kanske kan hjälpa dig. Så att du får be Lisbeth om ursäkt. Och då var det ju mig han menade. Jag förstod inte riktigt först vad det var han menade. Men sen efteråt så förstod jag Lisbeth Palme, Christer Pettersson. Lisbeth Palme, herregud i himmelens höjd. Jag skulle vilja krama om henne och jag skulle vilja säga det att...
Jag delar ju hennes förlust alltså. Men hon har ju med säkerhet pekat ut. Ja, ja, visst, men varför säger folk så? Tror du att hon ljuger? Nej, aldrig någonsin. Så då sätter vi igång, eller jag sätter igång och planerar. Hur ska jag göra för att få Christer Pettersson? För han vill träffa mig och den här personen. Christer Pettersson. Den enda människan på jorden som har papper på att han inte mördade Sveriges statsminister Olof Palme vill träffa Lisbeth Palme. Han vill personligen be henne om ursäkt. Och det är jag som ska ordna det. Du som känner Christer så väl, kan du hjälpa mig med en plan? Vi ska hitta honom framför allt. Det räcker. Det räcker. Det räcker. Första gången jag träffar Harry har någon nyligen försökt slå ihjäl honom med en hammare. Skallen krossades. Därför kallar jag honom Hammaren. Jag är väldigt trött just nu och har varit det. Sen en kille knackade mig i skallen med en hammare. Harry Mekalina. Journalist, författare och bankrånare. Och så gammal god vän med Christer Pettersson. Vi umgicks månaderna innan Palmemordet. Ganska intensivt. Han var ofta hemma hos mig. Bodde hos mig ett par dygn ibland. Var ofta barnvakt när han och jag var på bio eller något sånt. Hur länge har du hållit på och rövat? Rövat? Ja. Sen jag var 12 år. Har du ångrat det någon gång? Nej. Jag har ju berättat för dig att Christer och jag har suttit ihop väldigt mycket. Att jag kände Christer väl. Han har till och med berättat om sina dråp för mig. Det brukar han aldrig prata om med folk. Sådär. Då är vi... Var är vi nu? Maranatas hotell, va? Eller rättare sagt Maranatas baracker för ensamstående män. Jag har fått veta att Christer bor i rum 12. I receptionen är de rädda för honom. Det är synd att inte Christer själv ville prata. Jag tog ju hem Christer hem till mig bara för att det skulle bli möjligt. Det börjar bra. Det visar sig nämligen att vi har en gemensam bekant. En livstidsdömd fånge som fortfarande sitter efter 25 år i svenskt fängelse. Sen kommer vi in på slaget om Stalingrad. Det är inte lätt att diskutera med honom. Han är mycket mer påläst. Mycket smartare än jag. Det visar sig att Christer vill ha betalt för att vara med i min film. Men jag betalar aldrig för en intervju, så det blir inget. Tyvärr dör Christer Pettersson innan jag hinner träffa honom igen. Lisbeth Palme får aldrig sin ursäkt. Och nu får vi aldrig veta vad han egentligen ville be om ursäkt för. Jag kan bara spekulera. Var han bara en bufflig, småkriminell missbrukare som befann sig på fel plats vid fel tillfälle? Eller var det han som faktiskt sköt ihjäl Olof Palme? Polisen har i alla fall sedan 1989 varit säkra på Christer Petterssons skuld. Men domstolen ansåg att man aldrig presenterade ett trovärdigt motiv. När jag börjar med den här filmen vet jag inte mycket om Palmemordet. Jag får en massa hjälp i alla möjliga arkiv. Stockholmspolisens, tingsrättens, hovrättens och högsta domstolens arkiv. I stadsarkiven. Jag läser tusentals och åter tusentals dokument. Varför skulle Christer Pettersson vilja döda Olof Palme? Hans motiv. Jag får inte ihop det. Så hittar jag det spår som kan ge en förklaring. Det var inte Palme som skulle dö. Mordet skedde av misstag. Teorin kommer från en mycket central källa. Jag har arbetat vid Stockholmspolisen sedan 1960 fram till 1986 då jag kom in i den här så kallade Palmeutredningen, och sedan 1987 har jag arbetat på Rikskriminalen
Det är kriminalinspektör Ture Nässén som efter Hans Holmers avsked 1987 styr utredningen i riktning mot Christer Pettersson. Det finns uppgifter om det från den så kallade undervärlden. Det finns de som på ett tidigt stadium som nämnde detta att han kan ha tagit fel. Har du bra kontakt med polisen? Inte polisen. Det har jag inte. Det har du inte. Ganska. Jag har bra kontakt med en för detta polis. Ja. Som heter Ture Nässén. Ja, ja. Han var här häromveckan. Var han? Harry är intressant. Inte bara för att han är en av Christer Petterssons bästa vänner. Jag har inga vänner bland de vanliga människorna. Det är en handfull människor som jag kan prata med, som jag kan prata med dig till exempel. Resten är bara gamla horor och handikar och kassaskåpssprängare och rånare och småtjuvar och pundare. En salig röra. En och annan snut också. Jag mördar dig om du filmar mitt liv. Jag har alltid levt på det sättet. Jag har alltid varit rövare. Sen så har jag haft några seriösa arbeten samtidigt som jag... Men det är inte hela tiden, men nästa hela tiden var rövare. Jag träffar Harry många, många gånger och lär känna hans olika ansikten. Han vet vad han får säga, men långsamt börjar han öppna sig. Jag vet att du vet betydligt mer än vad du säger och att du var där när det hände. Sen vem som höll i vapnet, det vet jag inte. Det finns alltså rövare som påstår att jag var med och mördade Palme. Nej. Du var inte med. Jag har inte hört att du var med och mördade Palme, utan du var där. Jag var där, varför då? Om inte som delaktig på något sätt. Jag var väl inte där av en slump bara. Om någon säger på det sättet. Jag får snart en känsla av att han vet något om Palmemordet. Något han aldrig tidigare har berättat. Är jag helt fel ute? Nej, det är det inte. Det är det inte alls. Varför? Det är inte alls, det är... Men då vet ju du mer än vad du säger. Varför kan du inte berätta för mig? Nej, men... Om jag säger att jag tror att din teori är trovärdig, så behöver inte det innebära att jag vet mer. Nej. Det behöver bara innebära att du tänker ganska logiskt. Mm. Du tänker ju ganska logiskt själv. Varför skulle inte jag kunna tänka lika logiskt utan att vara inblandad i det? Nej, men jag säger inte att du är inblandad. Men jag säger bara att jag tror att du vet mer än vad du säger. Men så här, om det vore Christer, skulle du kunna säga det här till mig? Om du visste att det var Christer? Nej, jag skulle inte göra det. Det skulle jag inte göra. Han skulle inte säga till dig att det var jag. Nej. Okay. Men om ordet är ett misstag, varför vill du inte Harry berätta det? Inte ens nu när Christer är död. Jag skulle inte vilja bli misstänkt för. Det skulle innebära att jag skulle inte komma ut levande ur fängelset. Jag är för gammal för det. Jag är 65 år. Jag har prostatacancer. Och jag vill inte dö. I arkiven hittar jag ett tips som polisen får in redan den 3 mars. 3 dagar efter mordet på Olof Palme. Tipset handlar om att mordet hänger samman med en uppgörelse i Stockholms undervärld. Området där paret Palme ensamma promenerar hem sent på kvällen, obevakade av livvakter, kallades av polisen för Träsket. Det är en sorts hemmaplan för typer som Christer Pettersson och Harry Mekalina. Och där vistas ofta en typ till, Roger Östlund. Roger Östlund är speciellt intressant. Det är han som säger att han ser Christer Pettersson utanför biografen Grand, strax före mordet. Du har i förhör redogjort för att du träffade Christer på kvällen den 28/2/1986. Ja. Var träffade du honom? Det finns en telefonautomat på Grand biografen. Eller vid biografen Grands? Inne i biografen finns telefonautomat. Då ser han väldigt konstigt ut. Roger är en känd kriminell. En fast del i centrala Stockholms narkotikamiljö. Där går han under namnen Marlon Brando och Anabola Roger. Jag
och skjutit folk i bena. Så i bena, inte i fötterna. Det har man förstört hela livet. Det är så mycket ben där. Så. Okej, okay. Ja, för mig känns det väldigt hedrande att vara här och få träffa dig äntligen. Jag har försökt få tag på det ganska länge. Ja, jag var lite borta. Ja. Så vad jag tänkte börja med att bara fråga dig. Kan du berätta lite grann om... Sen får jag bara frågor i massa år. Det enda de frågar om det är Palme. Man använder mig som en levande uppslagsbok. Nej, det är verkligen inte. Men egentligen så vet du ju inte så himla mycket. Men du såg Christer på Grand. Ja. Och sen så vet du ju inte så himla mycket mer än att han sprang i den riktningen. Ja, och det har talat om för mig. Ja. Efter vårt första möte trodde jag inte att jag skulle få ut så mycket av Roger. Inte bara för att hans hårda liv har gjort honom sjuk och svag. Men också för att han är både motvillig och motsägelsefull. Han ger mig små märkliga indikationer och tips, men bara när kameran är avstängd. Fascinerad fortsätter jag intervjua denna sluga man. Ja, du ser fan trött ut. Ja, men jag jobbar hårt. Ja, det är bra. Varför? Nej, vi kan ta. Jag tror inte att jag orkar mycket mer. Efter Hamburgans historia växa fram. Något överraskande visade sig att det är Roger som bär på nyckeln till mysteriet omkring händelserna på Sveavägen. Om hur en uppgörelse i den undre världen fick en avgörande roll i mordet på Olof Palme. I slutet av februari 1986 bor Roger och Sigge, Sven Sigvard Cedergren, en av Stockholms största narkotikabaroner. Ja, han kunde sälja säkert ett halvt kilo per dag. Omkring ungefär. Ja, säkert så gjorde han det. Till och med mera under ett tag, när det gick riktigt bra på honom. Sigge bor på Tegnérgatan 16. Han är delägare i den illegala spelklubben Oxen, som ligger på Oxtorget, bara ett par hundra meter från bostaden. Han var utav den gamla stammen kriminella, som man säger. Man kunde prata med honom, så kunde man lita på honom. Det var ingen person som... Han var en gammal hederlig tjuv, eller bandit, kan jag kanske vilja säga. Sigge var ingen mafioso, men han var en stark ledartyp när han ville. Och det beror inte bara på att han hade pengar, det beror också på att han var en duktig rövare. Alltså inbrottstjuv, kassaskåp, sprängare och så vidare, innan han började sälja knark. Så han hade ett sånt rykte innan. Sigge, han var som en ljudfar för mig. Han tog hand om mig. Och han hade en spelklubb själv, och sen hade han en tillsammans med en kamrat. Ja, Mr. X. Och de levde ju på de pengarna, och de hade gott om pengar. Du kände ju Sigge ganska väl. Ja. Kan du berätta lite grann? Men vi hade en del affärer tillsammans. Men Sigge var ju en narkotikalangare. Ja. Sigge säljer alltså stora mängder narkotika. Men var får han det ifrån? Vem? Min danska kollega ställer frågan. Mr. X, var var han placerad i det hierarki där var? Han var placerad steget ovanför Sigge. Det knark Sigge havde, fik han det fra Mr. X? Har ni avslöjat Mr. X med namn? Nej. Det har ni inte. Nej, vi har aftalt med ham at vi fortæller om ham som den del af ham, der er... Ja, okay. Men då kan jeg sige, at han fik sit av Mr. X. Ja. Det som Mr. X tog in i Sverige, han kanske tog 5 kilo varje gång, va? Det. Eller något sånt. Det överlämnade han åt Sigge. Sen fick Sigge sälja det. Sigge Cedergren är alltså sedan många år en av de stora narkotikahandlarna i Stockholm. Men i slutet av 1985 händer något. Sigge begår några allvarliga misstag och han verkar sjuk. Affärerna går allt sämre. Jag möter en god vän till Sigge. Vid den här tiden arbetade hon på hans klubbar. Hon vill inte visa sitt ansikte eller säga sitt riktiga namn.
Jag kallar henne för Risberg. Jag kände att det var någonting. Jag tyckte det märktes någonting mellan honom och Kjell, till exempel. De gånger jag såg dem tillsammans. Och det var någonting som... Nej, det kändes inte rätt. Men vet du om Sigge verkligen skötte affärerna bra? 85? Kraftiga problem. Han började missbruka väldigt mycket själv också. Mm. Det gjorde inte han alltid. För han stod ju så hejvilt. Så gjorde inte han förut. Han var noga med kontroll. Det verkar på en vis som att han har tappat gnisten helt. Han verkar att han har gett upp. Det är Sigge som behövde hjälp, antar jag. Som jag ser det nu. Han har varit pressad. Jag tror att det handlar om miljoner. Jag tror det. För annars hade det inte blivit som det har blivit. Sigge kom en fas där han var så skuldsatt så att han plockade värdesaker från sitt eget hem till Strix. Allting handlar ju om pengar. Pengar, pengar. Personliga motiv till hämnd. Bara skjuta någon som har varit dum mot den. Det existerar inte i sådana kretsar. De vill ha pengar, pengar, pengar. Det är det enda som är viktigt, det är pengar. Mr. X vill ha sina pengar. Ja, han vill ha sina pengar. Men han förstår att han inte kan få dem. Och de förstår att förr eller senare så har Sigge pengar. Och de skulle anlita ett par personer som skulle ha kontroll på Sigge. De kan ringa och säga, nu har han pengar. Då kan de börja inte hämta pengar. En vecka före mordet på Palme flyttar Roger in hos Sigge. Som livvakt, säger han själv. Det måste vara någon som han verkligen litar på. Och det fanns inte så många som. Och så sa han, jag litar på dig. Han hade ju jävligt mycket knark i lägenheten och juveler och pengar. Och han har fått dem ifrån i hjärtan. Han hade ju alltid mycket värdefulla saker, så han var lite dum på det sättet att han köpte saker och betalade med narkotika. Sen hade han inte pengar själv att betala narkotikan för. Men han hade köpt så mycket olika saker, dyra saker då. Så då fattades det alltid pengar, då hade han en massa saker istället, men en knarkmaffia vill ju ha pengarna, inte en massa stöldgods. Sigge är inte längre sig själv. Han ligger kraftigt efter med sina betalningar. Skulden uppåt i näringskedjan växer snabbt. Nu gäller inte gammal vänskap längre. Så att han tvingas köpa knark av någon annan. Ja, just därför vill inte. Nej, då har han inte kredit längre. Så han måste köpa någon annanstans ifrån för att öka. Öka täcka upp. Ja. Sigge får möjligheten och skaffar nu sitt amfetamin från Mr. X konkurrent. Det är av en annan sort. Ett mer gulaktigt pulver och det väcker uppmärksamhet. Det fanns jävligt gott om den där sorten. Och det kan ju betyda att det var dålig kvalitet också. Men folk ville ha det i alla fall. Men det innebar ju ändå att Sigge kunde under en del timmar så ha verksamhet som han inte kanske av säkerhetsskäl ville att du skulle veta. Nej, men jag visste om det att han höll på med. Den nya sortens amfetamin intresserar även polisen. Det kom ett tips att det här stora partiet hade kommit in och att det så att säga nådde ner till Sigge Selgren som också sålde av det här. Men vad är det som föranleder att man börjar spana på Sigge? Ja, man tror det. Ja, det är katten på råttan på repet eller vad det är, tripp, trapp, trull. Ja. Kommer ner och ser om det händer något. Det är lättare på ju längre ner i hierarkin man kommer då. Då finns det något att se, då rör det på sig. Okay. Märkt av sitt eget missbruk bryter Sigge mot den undre världens regler. Han gör inte rätt för sig. Han har fortfarande stora skulder och börjar sälja den nya narkotikan över disk. Helt öppet på sin spelklubb Oxen. Polisen följer intresserat utvecklingen. X var förbannad. Band. Och du vet, det går inte att göra så när man har en klubb. För att det kan bli katastrof. Vem var egentligen knarkspan ute efter? Exakt.
Det finns alltså en avlyssning på Sigges telefon. Mm, det är de avlyssnar mig. När det inte Sigge. Var du avlyssnat på också? Det vet jag, det utgår jag från att det var. Men det har man inte sagt någon gång. Men det utgår jag från. Även om man är goda vänner, hur länge kan sånt hålla? Man får inte egentligen ta vissa grejer. Mm. Inte när man håller på med kriminalitet. Det går inte. Man accepterar kanske en, två, tre gånger. Mm. Ja, man accepterar vissa saker. Då kommer det till en gräns, den kommer ganska snart. Exet kräver hårdare, hänsynslösare metoder. Sigge har löpt linan ut. Nu är det bara en fråga om tid innan det får konsekvenser. Christer Pettersson dyker nu upp på klubben. Han är välkänd som torped och beskyddare i Oxens absolut innersta krets. 5000 kronor. Det skulle Christer få om han misshandlade Sigge. Gav honom lite omgång. Och för att komma åt Sigge och ta reda på vad han fanns, det var enda sättet att följa efter mig. Så han följer mig från klubb Oxen. Jag har nyckel till lägenheten och sådär. Vi är inte ute borta. Och portkoden, den var trasig. Sen kommer det till him. Då kommer den här en kraftig, kortklippt, faldig bil. Det ska inte vara det här. Och då går jag även rakt över till grannbiografen. Där ser jag, vi hade en liten lampa här. Om han var hemma eller inte, då ringer jag upp där. Och just då är utsläppet. Och då står Christer, han såg ut som en zombie. Alltså. Överdoserad av någon drog. Alltså. Så här, och så ser han mig. Och det var inte lämpligt. Jag pratade med han, men han pratade språk jag inte förstod, han konstigt, jag kunde inte prata. Det är fredag den 28 februari 1986. Olof Palme har med sin fru Lisbeth, sonen Mårten och hans flickvän bestämt sig för att gå på bio. Det är oplanerat och de träffas med kort varsel på Grand för att se filmen Bröderna Mozart. Samtidigt, i samma område, förbereder den undre världen sin attack mot knarkhandlaren Sigge Cedergren. Jag såg inte Lisbeth och Palme. Men de måste ha gått förbi mig, säger jag. Jag reagerar inte på. Kommer så mycket folk. Och i samband med strax före, någon minut före, ungefär, halv minut före, då sticker Christer Pettersson åt exakt samma håll som Lisbeth och Palme går. Ser du det? Det jag ser. Om man har stått på andra sidan gatan, hur långt är då avståndet till de personer som väller ut ur biografen? I en samlad skock så att säga, en liten massa kommer ut därifrån. Där man inte kan skönja kanske hela tiden enskilda personer, utan man ser ett ansikte, en del av ett ansikte. Man ser plötsligt hans ryggtavla eller man ser honom från sidan med huvudet vänt åt ett eller annat håll. Man ser hans dam. Man ser hans klädsel. När Palme kom ut så kanske Christer trodde att oj, här kommer Sigge, vad bra.
Jag kan inte tro för att Christer tror att Olof Palme är Sigge Sirén. Därav kommer dilemmat. Ja, det vet jag. Förstår du då? Ja, jag vet. Det skulle alltså vara Christer Pettersson som ensam råkar skjuta Palme när han egentligen är ute efter Sigge Cedergren. Men är det rimligt? Ja, det är väl inte omöjligt att ta fel i det läget eftersom Olof Palme och Sigge Cedergren är ungefär lika långa. Jag har för mig att jag har en känsla av att Sigge och Olof Palme hade några liknande kläder, ytterkläder, om det var kapp eller päls eller rock. Det finns uppgifter om detta i utredningen i alla fall. Det händer i alla fall inte något med Sigge den 28 februari. Men det gör det med Roger. Från den dagen vågar Roger nämligen inte besöka Sigge mer. Varför slutade du att åka till Sigge efter mordet? Du bodde ju inte där. Direkt efter så stack du. Nej. Mm. Förstod han att det fanns en avsikt mot honom och att du hade varit inblandad? Jag vet inte alls. Nej. Det var inte meningen som... Jag tror det var meningen som ett råd. Och ta allt han äger. Sigge miste snart allt han äger. Hela sin verksamhet, inklusive lägenheten på Tegnérgatan. Helt plötsligt var det precis som att Sigge var utanför. Det verkar som att Sigge skulle inte få vara med. Sigge skulle inte vara med längre. Han såg sig i axeln. Det tycks som om Sigge under de sista åren blir utfryst av sina egna kretsar. Han dör i ensamhet 1996 efter en hjärntumör. Pappan var revisor och mamman hemmafru. Han är äldst av två syskon. Men redan i skolan fick Christer Pettersson problem och den första kontakten med polisen. Rätt psykiatriska undersökningar som gjorts visar att han fick en hjärnskada vid 15-årsåldern som orsakade aggressioner. Jag har inte svårt att föreställa mig Pettersson som gärningsman. Han är tidigare dömd för dråp och mordförsök. Och det är känt att han kan bli paranoid och våldsam när han är påverkad av droger. Och det är olika saker. Det är allt från yxor till rörtänger och liknande. Och det är vapen han har på sig för tillfället när det blir en sån situation där han dödar. Det kan bara vara som helst. Att stå öga mot öga med Christer, är han farlig då? Nej, det är helt ofarlig. Han går bara på folk bakifrån. Jag tror inte att han har gjort två mord som har varit likadan. Så då är vi alltså överens om att han inte har gjort bara två mord utan att han har gjort fler? Ja. Exakt vad som skedde kan vi inte få svar på. Men man kan ju föreställa sig att det som kanske bara skulle bli en läxa för Sigge i Christers händer kunde utvecklas till dråp. Vad då vet vem jag är? Har du någonsin hört talas om att jag har haft skjutvapen? Har jag någonsin haft det? Jag har hört att du har gjort en gång till ett annat jobb. Med skjutvapen? Med eller utan skjutvapen, det vill jag inte säga. Det vet jag inte. Nej. Sen vill jag bara fråga en sak till. Har du någonsin sett makarna Palme i livet? Nej. Nej, inte jag heller. Tipset om att mordet på Palme var ett misstag fanns som vi sett redan tidigt i utredningen. Men om det är så enkelt, varför är inte mordet uppklarat? Jag lägger fram det jag fått veta för Ingmar Krusell. Tidigare biträdande spaningsledare i Palmegruppen. Men det är Sigge som ska slås igen. Just den här kvällen. Ja. Det blir mer och mer fantastiskt. Ja, men jag sa ju det till dig. Ja. Det är min egen åsikt. Ja, ja. Men jag menar, det är ju för mig någonting så helt horribelt. Polisen har aldrig tagit förväxlingsteorin på allvar. Därför har han aldrig blivit ordentligt undersökt. Jag får inte heller ihop det. Jag är frustrerad och förvirrad. Alltså, jag fattar inte varför du gör så här mot mig. För att jag vet att du vet så jävla mycket mer. Och sen ena gången säger du en sak och nästa gång säger du en annan. Jag har jobbat nu gratis i 4,5 år. Jag har kört folk, jag har lånat pengar. Jag har liksom, jag vet inte, fan, jag håller på att ruinera mig själv för den här grejen.
Och så känns det hela tiden som att man får liksom en liten sockerbit och sen så när man har svalt den så är det stopp sen. Det är inte Norge för någonting du vet. Ja, det kanske beror på att vi sitter i en bil. Ska vi skita i bilen? Jag tror ju på dig. Vad är det som säger att jag ska göra det? Du ska lita på vad jag säger. Jag är väl en av de få som har varit så nära in på allting. Mm. Jag är väl den enda. Hur vet du att Christer sköt Olof Palme? Du måste ge mig ett bra svar på det, Roger. Ja, okej. Okay. Jag såg det. Mm. Ja, det har du sagt, men det får jag inte ihop. Det får inte du ihop, men jag kan inte hjälpa dig där, utan det är sant. Ja, jag tror det. Jag tror det verkligen, men jag får inte ihop det. Nej, men jag får inte ihop att det är ett mord som sker när jag ser det heller. Mm. Det är inte det som ska ske. Roger säger nu att han har sett mordet. Det har han aldrig sagt förut. Och det stämmer inte alls med polisens utredning. Enligt den kan han inte ha sett Palme mördas. För just när skotten faller, klockan 21 minuter över 11, talar han i telefon med Sigge Cedergren. Detta vet polisen eftersom de avlyssnar Sigges telefon. Jag har ju en minnesbild av att han är vid biografen Grand och ringer därifrån till Sigge Cedergren. Eftersom Sigges telefon var avlyssnad enligt beslut av Stockholms tingsrätt så fanns det ju då fanns det ju folk som lyssnade på den här telefonen. Vems telefon är det man avlyssnar? Man avlyssnar Sigge Cedergrens telefon. Så jag har svårt att säga att han kan vara i närheten av när skotten faller, det har jag lite svårt att tro. Enligt polisens telefonavlyssningsrapport står Roger i biografen Grands telefonautomat och talar med Sigge mellan 23.15 och 23.21. Enligt trycket nu så och de som har fört det protokollet, telefonavlyssningsprotokollet, så och jag minns bilden av att samtalet slutade klockan 23.21. Det är samma minut som Olof Palme skjuts. Ja, det är det. Roger var alltså på Grand och ringde vid tiden för mordet. Men när jag läser vittnesmålen från de två personer som sett honom hittar jag något konstigt. Båda vittnena ser visserligen Roger vid biografen Grand. Men det är efter mordet. Antingen ljuger Roger, eller så är tiden i telefonavlyssningsrapporten felaktig. Han kan inte tala i telefonen på Grand samtidigt som han ser mordet. När jag letar efter utskriften om Rogers samtal hittar jag nästa underlighet. Det finns tre olika utskrifter av samma samtal. I den första säger Roger till Sigge att han är beskyld för att ha försökt ta livet av någon. I den andra avskriften som gjordes ett år senare nämner han att han har två gubbar efter sig. Uppgiften om att han har två gubbar efter sig är återigen utesluten i den tredje avskriften. Varför säger utskriften att Roger talar i telefonen före mordet, när vittnena med säkerhet pekar ut honom efter mordet? Varför är det olika utskrifter av samma samtal och varför är uppgiften om de två gubbarna utelämnade? Det är inte ofarligt att prata. Det kan vara farligt. Det är riktigt allvarligt så att någon åker fast också. Då kan de nog skära halsen av Roger till exempel. Om Roger ser något och sånt. Vad är det som skulle kunna få dig att berätta hela sanningen? Hela sanningen? Jag vet inte hur jag ska svara på den frågan. Jag kan inte göra det. Jag vet inte. Nej. Jag vet inte hur jag ska svara. Kan jag fråga så här, kan du berätta hela sanningen? Då kommer det med människor som inte har fast för annat kanske. Nej. Ja, det vill vi inte. Därför går det inte att berätta hela sanningen. Det är ju inte poliser heller. Nej.
Nej. De förstår nog det här. Ja, det vet vad jag menar. Ja. De vet inte hela hela sorgen. Harry och Roger kan, eller vill alltså, inte hjälpa mig längre. Men det finns en annan möjlighet att ta reda på vad som skedde i träsket den kvällen. Ett stort antal poliser från Knarkspan fanns i området. De hade nämligen påbörjat en större spaningsaktion just mot Sigge Cedergren. Får du säga idag vad man satt och spanade på Sigge? Sigge, ja, jag satt. Vi hade en så kallad holk över gatan där i ett kontorsutrymme, en firma. Lite snett mitt emot Sigges bord. Sen så hade man förmodligen en spaningsplats och i lägenheten ovanför också. Plus på gatan någonstans. Men ni satt i Blundparkagatan i bil, sa du, den kvällen till exempel? Ja. Men menar du verkligen att man lyssnade på oxen, man satt överallt och man satt mitt emot, man satt i posten, Sveavägen, Tunnelgatan, och sen satt man ovanför lägenheten? Det beror på hur mycket folk vi hade, hur mycket vi kunde besätta, vad vi får. Då försökte vi hålla oss i bilar så vi kunde komma med på en gång, om det hände någonting. Ja, okej. Okay. Polisen fanns alltså på flera ställen i området. Enligt uppgift satt spanarna till och med i korsningen Sveavägen, Tunnelgatan, 20 meter från mordplatsen. Hade alla stannat på sin post till klockan 2 på natten som planerat, hade förmodligen överfallet på Sigge Cedergren ställts in och mordet på Olof Palme inte hänt. Ja, för vi bröt ju någonstans, säg kvart över 10, 10:30 någonting. Men varför väljer polisen att avbryta spaningen mot Sigge just denna fredagkväll? Om Roger inte hade blivit allvarligt sjuk hade jag nog aldrig fått veta mer. Du Roger? Ja? Nu tände du cigaretten här. Ja. Men... Inte är det bra? Jag vet inte. Jag har hört att du är sjuk. Ja. Jag kommer ihåg att jag frågade dig och du sa att du ville att jag skulle prata med Sam. Men jag trodde att du hade fått all information. Men det råder ju ingen tvekan om att det... Ingen av. Jo, det råder ingen tvekan om att det är en dålig cancer du har. Det är ingen som har sagt till mig. Det tycker jag är konstigt. Obehagligt är det. Jag kan absolut stänga av kameran om du vill. Nej, nu. Roger har tidigare sagt att en person kommer fram till honom då han befinner sig utanför Sigges port. Kort före skotten. Men han minns inte vem det var. Jag ringer bara på telefon och säger att jag står där. Och då kommer någon fram för att jag står och ringer alldeles så mycket. Men vi kommer fram och säger att jag ber mig därifrån. Ja, det är en gubbe som går fram till mig och säger att här ska du inte vara. Var är du då? Vid porten. Ja, just det. Vem är det? Det vet jag inte. Det kan vara vem som helst. En kraft. Han såg mer ut som en polis. Som jag hade tidigare. Låter inte det märkligt? Ja, det låter märkligt. Kan det vara farligt att veta vem det är? För dig? Varför säger den här mannen till dig att du ska inte vara här och så går du? Ja, fråga inte mig. Jo, men det gör jag, Roger. Ja, men jag kan inte svara på det. Men vad? Jag känner ju dig. Ja. Du skulle inte acceptera att en person kommer fram och säger gå bort om det var så att du bodde nej, där. Nej, men jag kände att jag hade pondus. Ärligt talat, kände du igen honom? Ja, det skulle jag nog göra. Okej, okay, skitsamma. Jag behöver inte berätta vem det är, men var det en polis?
Roger ger mig ett namn. Det är en polis. Och jag vet vem han är. Mm. Okej, okay, nu förstår jag. Ja, just det. Okej. Okay. Men jag har inte velat blanda in dem. Nej, jag vet. Men det är viktigt ändå att veta det. Är det bara en person som kommer fram? Det är två personer. Den andra känner jag bara som polis. Som polis. Och vad sa han då? Du ska inte vara här. Nej, vill de tydligen ha därifrån. Roger befinner sig alltså tillsammans med polisen och hans kollega utanför Sigges port, kort före mordet på Olof Palme. Mordkvällen? Ja, det förefaller mig helt otroligt. För de hade ju inte sådan tjänst. Den namngivne polisen dyker även upp på de märkliga telefonavlyssningsprotokollen. Jag tar med mig telefonavlyssningsprotokollen till Ingmar Krusell. Liknar ju inte tillnärmelsevis. Det är otroligt alltså. Men då har vi ju jobbat under, inte felaktiga förutsättningar, men vi har ju inte haft en komplett bild av vad som fanns att tillgå i bevishänseende. Tala in ett meddelande efter tonen. Hallå, det här är Mikael Hylin som ringer och söker dig. Ja, jag har både skrivit och... Jag försöker nå den namngivne polisen på alla möjliga sätt. Jag vill fråga honom om de märkliga utskrifterna. Tag på dig. Det är några saker som jag måste prata mer om innan filmen sänds. Men du kan vara snäll och ringa mig på min mobil. Men också få bekräftat att det verkligen var han som Roger mötte den 28 februari 1986. Men polisen återkommer aldrig. Det här är Mikael. Återstår att hitta originalbandet. Där kan jag höra med egna öron vad som faktiskt blev sagt. Och vid vilken tidpunkt. På mobilen också. De telefonavlyssningarna, var finns de? Om jag vill komma åt dem. Ja, telefonavlyssningar så är man avslutad och kommit en lagakraftvunnen dom. Då bränns allt material. Banden raderas. Ingenting får finnas kvar. När förundersökningen mot Sigge avslutas raderas alltså banden från telefonavlyssningen. Det är ren rutin och helt enligt lagen. Det ödesdigra misstaget är att ingen tänker på att banden kan få en viktig betydelse i Palmeutredningen. Men det är något som inte stämmer. Ett av dokumenten tillhör faktiskt Palmeutredningen. Och då borde inte bandet vara raderat. Men det är det. Tänk att just det jävla, de banden, att de skulle försvinna, som är så in i helvetes. De är bandade från telefoner som är så jävla nära brottsplatsen och i knarka kretsar. Det är ju en sån jävla försummelse så att det är ju helt oreparabelt. Kan det vara möjligt att det finns krafter inom polisen som förhindrar att sanningen om mordet kommer fram? Eller sanningen om en uppgörelse i den undre världen? Det jag vet med säkerhet är att 45 minuter före det planlagda överfallet på Sigge Cedergren avbryter som på en given signal samtliga knarkspanare i bevakningen. Är inte det märkligt? Hade Mr. X en kontakt på knarkspan? Och jag vet om att han har fått varningar ibland. Att han har blivit informerad om vissa saker av polisen. Ja, det har jag sett. Ja, med egna ögon. Det har alltid funnits sådana poliser. Ja, men vad tycker du om det? Vad tycker du om det? Som kriminell så tycker jag att det är väldigt bra. Som objektiv samhällsmedborgare så tycker jag att det är för jävligt. Den här kvällen, kan det vara så att någon polis såg till så att alla var borta så att det inga ögon och öron skulle se det man skulle göra? Ja. Vet du vem han är? Polisen? Ja.
Ja, mycket väl. Jag ska inte fråga. Nej, fråga inte mer. Nej, jag ska inte fråga så här. Jag vill inte veta. Du vill inte veta, nej. Jag vill helst inte veta heller. Roger Östlund tillsammans med generalinspektör Lars Hamrén och Ture Nässén kommer till förhörsrummet. Polisen använder Roger för att binda Christer Pettersson vid biografen Grand. Det sker med hjälp av telefonsamtalet. Men allt Roger faktiskt säger i telefonen betyder inget för utredningen. Därför kan de två gubbarna försvinna ur utskriften och bandet raderas. Roger har vid den här tidpunkten heller inget intresse av att avslöja mer om sin egen roll. Det är så jag frågar dig. Det här som Roger har berättat, är det rätt eller fel enligt din mening? Vilket? Att hela den här, att du han skulle ha träffat nej, dig jag har inte, och därför bjuder jag för dig. Jag ser att jag träffar honom där. Så. För jag har bara varit på Grand och ringt under 2 månader sedan. En gång. Och det var den kvällen Palme var mördad. Skulle det komma fram? Ja. Att det var en knarkuppgörelse? Och så... att polisen därför drog undan sina gubbar. För att den skulle få ske i lugn och ro den här uppgörelsen. Ja. Skulle det ha kommit fram då, då kommer ju hela skiten att braka. Då kan man prata om allting i klartext. Då kan man prata om allt. Då kommer alla namnen komma fram. Det hade blivit ett helvete för snuten. Ja. Den här polisen vi har pratat om, har han hela tiden vetat om att det är Christer Pettersson? Ja. Ja. Det är inte bara en person som ligger bakom. Nej. Den här kvällen, om vi säger mordnatten då, när ser du Harry första gången? Har du liksom sett honom tidigare under kvällen? Ja, på krog också. Han hade också varit där? Ja, just det. Jag var i bakre rummet och drog ut lådan och låg ett vapen där. Ja. Stämmer. Kommer du ihåg vad det var för vapen? Nej. Jag märkte att det var något som var fel. Då klev jag av liksom. Du har fått en uppgift och det är att du ska få Sigge in i hans lägenhet. Man ska tvinga honom att säga var allting finns för att han är skyldig så mycket pengar. Det är möjligt att jag har gjort det. Är det du som ger signalen? Det enda jag kan tänka mig det är att jag ropar någonting åt Harry Mikkelin. Ja. I tron att det är Sigge. Det är Harry Mikkelin som visslar på Christer. Han står med sidan mot vägen. Om han, som han alltid gjorde, tog gubbarna bakifrån eller från sidan, va? Då hade han ju ett försprång där, kan man säga. Kommer du ihåg vad du ser? Är du... Ja, det jag ser... Det är att en människa har rasat ihop. Ja. Att Christer håller i pistolen. Mm. Och att Lisbeth Palme, jag ser inte att det är hon direkt. Nej, just det. Står bredvid liksom och tittar på. Och sen skjuter han då ett skott till. Det hör jag inte det skott. Blev det jobbigt? Ja, lite grann. Inte jobbigt, men lite sömn. Jag kommer inte ihåg. Nej. Jag är också trött. Ja. Jag känner att jag... Det blir för mycket. Ja, det blir för mycket. Jag vet inte exakt hur det ligger. Men det här är ju... Det här är ju omvälvande för
hela Palmeutredningen. Nej, det är så mycket här som gör att man blir fullständigt desillusionerad när det gäller det arbete man la ner. Och sen att det har funnits någonting som var subversivt i den här utredningen, det gör mig upprörd och förbannad och ledsen också. Jag har fått många svar, men jag har fler frågor obesvarade. Ändå känner jag att jag har kommit en bit närmare det som skedde på kvällen, den 28 februari 1986. Det är även en outhärdlig tanke att misstaget aldrig upptäcks. Därför det någonstans inom polisen finns krafter som till varje pris vill dölja sin egen inblandning i den kriminella världen. Därför kunde pusslet aldrig läggas. Och därför presenterades aldrig någon rimlig förklaring. Eller något rimligt motiv med Christer Pettersson som gärningsman. Pettersson underrättas om att misstankarna kvarstår om att han utför mordet på statsminister Olof Palme. Jag har inte mördat Palme. Skulle jag mörda honom? Inte ett svar. Finns inte ett svar. För jag har inget motiv och jag har inte mördat Palme. Varför skulle jag göra det? Jag har inte mördat Palme. Varför skulle jag mörda Palme? Varför? Varför?